Välkommen till Dino Ranch världen. En förhistorisk dag är på väg att börja med John, Min och Miguel. Wow! Dinosaurierna rymde! Ranchers, låt oss fixa staketet och få tillbaka den där stora killen in hit. Dino Ranchers, riv! Skriva dig! Stoppa honom! Vi räddade dagen! Se vad som kläcks i äckläckningen. Samla och bygg din egen Dino Ranch värld. Dino Ranch leksaker, sålt separat.